hej och välkommen till Fjäderpoddens specialavsnitt, ska vi säga, lite till special needs-avsnittet. Och det här kommer att handla om min höna Vanessa, också kallad Nessie, som fick i maj förra året diagnosen glaukom. Nu kan du ta lite kort vad glaukom är för de som kanske inte lyssnade på vårt generella avsnitt som var först? Glaukom, det kan ju människor få, det kan ju vilket djurslag som helst få egentligen, och det är egentligen ett högt tryck i ögat. Nu kan jag inte exakt den medicinska termerna, men det är ju när kammarvätskan mellan, det är så här, någon mellandelar i ögat som blir för mycket och skapar ett tryck i ögat. Och glaukom, alltså jag har försökt efterforska det här liksom, och det finns liksom, det finns några, man har forskat lite på orsaker, men det är fortfarande att det finns egentligen ingen grund varför glaukom uppkommer. Mm. Och lite, Nessie liksom, hon, jag vet inte egentligen om hon har haft det här hela livet, för att när hon kom hit, visst för att höns är rädda, att vilken fågel som helst är rädd i en ny miljö, men hon rörde sig inte ur redet. Jag trodde ju nästan att hon var sjuk. Så, och, liksom, och det tog jättelång tid för henne att komma ur hennes skal. Så att jag undrar egentligen om det är hennes glaukom, att, eller det är någonting som har varit medfött. Mm. Som har gjort att liksom glaukomen kanske kom senare i livet. Men hon var helt, när du fick henne, så var hon som vanligt då? Eller betedde hon sig annorlunda redan då? Jag kunde ju inte se liksom att det typiska tecken på blindhet. Nej. Men att hon var ju väldigt, att hon har ju haft enormt dåligt självförtroende hela tiden liksom. Och kanske det varit att hon började se lite suddigare, att det började som du sa. Ja, och det alltid, jag reflekterar alltid tillbaka att anledningen att jag valde henne var för att hon stod och stirrade in i väggen i en grupp av massa andra showgirls. Hon stod ensam i ett hörn och stirrade in i väggen. Mm. Och det är därför hon stod, och då undrar man ju, var det något redan då liksom? Mm. Det kan det ha varit. Ja. Men som sagt, när den här diagnosen kom i maj, då var Nessie drygt 1,5 år ungefär. Och hon är ju väldigt ung då. Och liksom hur jag upptäckte det här, alltså jag kunde hur så lätt ha missat det här. Och liksom förbigått det här. För jag bar upp henne en gång och såg att hon hade en grå hinna på båda ögonen. Och anledningen att jag reagerar är för att jag har haft en gammal hund. Man ser ju på gamla djur det här klassiska när ögonen börjar bli gråa. Och det är därför, ja precis, och det är därför jag slog till det. Att, för att det såg så lik hur min före detta hund, liksom, hur han såg ut i ögonen när han var gammal. Mm. Vad jag har lärt mig av mina år att ha djur, det är ju liksom hur viktigt det är att ta ögonproblem på allvar. Så att jag dividerade kanske i några dagar om jag skulle ta henne till veterinären. För jag var ju så här först, är det här min höns mamma hjärna? Överreagerar jag? Det är säkert ingenting. Så men, där känner jag igen. Ja, men så jag skrev ut på en Facebookgrupp som många av oss gör när det kommer till fjäderfän och frågade. Och då fick jag en kommentar från en härlig människa som är duktig på, hej Eva, jag vet inte om hon lyssnar, som sa att jag skulle kolla om pupillerna reagerar på ljus. Och det gjorde de inte. De är ju stannade i ett stort läge. Ja, precis. Och det var ju då jag bestämde mig att boka det till närtid. Och det var ju så många grejer som började falla på plats liksom av hennes beteende, att hon satt, kunde ställa sig och bara storskrika och liksom bara gå runt och bara låta jättehögt. Jag kunde hitta henne på konstiga platser. Ibland satt hon ensam i buren, och framförallt
så gjorde jag testet då när jag började misstänka det här, att jag höll en banan framför henne. Mm. Och hon kunde inte träffa den här bananen. Mm. Hon hade jättesvårt att liksom, hon såg, visste ju att den var framför sig. Men hon hade jättesvårt att träffa den. Men så att, som sagt, jag hade ju kvar det här i huvudet hela tiden när jag åkte till veterinär. Jag är säkert överreagerar, nu stressar jag henne onödan. Och så kom jag där till kliniken, de kollade på henne. Och sen kom de tillbaka och sa att du har helt korrekt, hon ser troligtvis ingenting. Oj. Ja, hon reagerade lite på ljus i vänster öga. Mm. Det är det de kunde säga. Ja, men det är i alla fall bättre än ingenting. Ja, och det var ju då de sa att i vänster öga kunde de inte hitta. Alltså, förutom att pupillen var stor så kunde de inte se något problem med det. Men i höger öga hade hon ett tryck av 54 i ögat. Och ett individ ska ha mellan, för jag tror det ska ligga mellan 17 och 20 ungefär. Då kan du ju tänka liksom när ögat sväller, liksom hur obehagligt det måste kännas. Mm. Ja, det måste ju vara, alltså, det tänker man ju bara man har huvudvärk och det trycker lite på ögat så blir det ju en obehagskänsla. Så tänk då att det trycker i hela ögongloben då som det kanske gör då. Ja, precis. Och man kunde ju nästan se lite på ögat att det liksom stod ut lite grann sådär också. Och det är ju framför det glaukom, en av symptomen på glaukom, det är ju huvudvärk också. Mm. Men som sagt, att nackdelen med, alltså vi fick en diagnos, men nackdelen med att det behandlingen på det här är att ingen forskning har gjorts. Så att de här ögondropparna som hon skulle, som man vanligtvis ser till katter, hundar, människor. Att på papegojor funkar det. För duvor är det giftigt. Hur vet man då om det är giftigt för hönor? Det vet man ja, precis. Och det är det jag och min veterinär stod och dividerade emellan. Vad faller höns om? Är de närmare släkt med papegoja eller är de närmare släkt med en duva? Mm. Liksom, och det är liksom... Det fanns lite forskning i USA, men det fanns inte, och hon ville inte riktigt börja en behandling baserad på något lite grej hon har hittat i USA. Hon ville ha konkreta, liksom, så här ska vi göra. Ja. Det kan ju bli värre. Ja, precis. Och man vill ju inte ge henne någonting som är giftigt. Nej, så vi började ju med Metacam innan hon fick ögondropparna. Ja. Men vi fick också en remiss till ögonkliniken Strömsholm. Åh, den bästa. Ja, precis. Han är jätteduktig, Nils, där. Och att vi fick ju lite förtur. Vi kom dit väldigt snabbt just för att de blir ju väldigt fascinerade när de får in djur som inte är det typiska. De vill ju också lära sig mera. Så vi fick komma in 3 dagar senare, tror jag det var. Och det som han kunde inte hitta något fel i ögonbotten. Han kunde inte liksom säga glaukomet uppkom av det här. Men han kunde ju se att hon hade bara ett högt tryck i ögat. Och det han lärde mig, det var att om man har ett högt tryck i ögat, då måste du få behandling inom 30 minuter för att inte förlora synen. Och hon har troligtvis gått med det här i flera månader. Mm. Men det är inte... Kommer hon någonsin få tillbaka synen? Eller är det liksom kört? Det är kört. Frågan är lite... Eftersom det här höga trycket var på höger öga. Där är ju mer säkert att hon är helt blind. Men vänster öga ser ju inte friskt ut. Det som jag och min veterinär spekulerar om, det är ju troligtvis att hon har haft glaukom i vänster öga, men det har läkt sig själv. För hon har ju fortfarande stor pupill i vänster öga, men trycket är normalt där idag. Liksom. Det kan alltså läka sig själv. Det visste inte jag. Ja, men det har ju läkt sig på sånt själv att trycket har gått ner, men ögat har fortfarande tagit skada. Liksom. Ja. Ja, men ändå att trycket har gått ner utan medicin då, det är ju... Ja. Men det är ju bara spekulationer från våran
sida. Jo. Och framförallt där på Strömsund, där fick vi börja med de första dropparna. Eftersom jag var så orolig hur hon skulle reagera på dropparna, så fick jag sitta och vänta på liksom se hur hon reagerar, så att om det skulle hända något så kunde de liksom ingripa ändå. Ja, men det tycker jag är så bra med Strömsholm, att just Nils, han förklarar ju under tiden som man är där vad han gör och varför, och sen låter en titta om det är möjligt liksom, så att man förstår. Och det är ju långt ifrån alla veterinärer som tar sig den tiden. Ja, precis. Man lär sig otroligt mycket på sådana besök. Ja, och framförallt gjorde ju den här Strömsholmkliniken att de såg ju till att båda deras ögonveterinärer var där på Nessies besök för att båda ska kunna observera ett hönsöga och lära sig. Och det här gör ju mig liksom att min höna kanske kan hjälpa till, och när andra hönor får det här problemet, när någon annan kommer in med sin höna. Ja, precis. Och även om Ness inte skulle ha svarat på behandlingen, så känner jag att jag ändå hade gjort någonting liksom, och förbättra vården för fjäderfän. Men fantastiskt när veterinärer går så långt att de vill liksom, jag menar att de vill verkligen, de går för att få lära sig. De vet att man lär så länge man lever. Alla är inte fullärda. Nej, precis. Men framförallt just det att för Nessie, de här dropparna, hon svarade på dropparna i början. Men det gick otroligt långsamt ner. Jättelångsamt ner. Så att vi slutade upp med efter ett tag att addera en annan typ av droppar i kombination med de här första dropparna. Och då fick jag ju ge dem på första kliniken, var att då fick jag sitta i ett rum. Jag fick komma dit och bara sitta i ett rum, ge dropparna, och så kunde det, kom veterinären in med en kvarts intervaller ungefär och kolla så hon andades okej och liksom mådde bra. Var det sådana droppar som kunde vara giftiga då, som du pratade om i början, eller? Ja, precis. Det var ingen forskning gjord just på de här dropparna, hur höns reagerar på dem. Hon läste att hos människor kan det ge andningssvårigheter. Så hon fokuserade ju mest på att se till att Nessie andades korrekt. Liksom, för hon visste att, och den andra bieffekten var att det kunde, trycket kunde bli för lågt. Också av de här dropparna. Så det var ju främst att man kollade det. Men med de här två dropparna plus Metacam, så kom vi ju ner till 30 i mål, alltså måltrycket när man har ett djur med glaukom. Så vi var ju liksom bara, woho, vi lyckades. Men efter nästa besök så hade det börjat gå upp igen. Och två, tre besök igen så var vi nästan uppe på samma tryck som vi var från första början. Okej. Okay. Men du medicinerade under hela tiden där då? Ja, precis. Men grejen, alltså det luriga med glaukom, det är att det kan variera så fruktansvärt mycket. Det kan variera på tiden på dagen, hur stressade de är, hur mycket de har druckit, liksom hur de har passat, de har sovit och massa sådana där saker. Så att vi började prata om att operera bort ögat, vilket man gör på många djur som har glaukom. Men min veterinär kollade upp det här, och framförallt det är ingen veterinär i Sverige som kommer vara villig att göra den här operationen på fåglar. Det här gäller nog på ankor också, just för att ögonen hos fåglar, alltså ögonglober, själva hela ögat sitter så långt in i skallen på fågeln, så att du måste ta bort halva skallen för att få ut ögat. Och ingen kirurg... Sen är de väl känsliga också mot just sövning? Ja, det var inte så mycket, hon var inte så orolig över det. Hon var ju mest att så här att det här gör man inte, liksom. Man tar inte bort halva skallen på en fågel för att bara få ut ögat. Och hon sa att hon kommer inte göra den operationen, och hon tror inte någon annan i Sverige kommer göra den här operationen heller. Det låter som ett lite för stort ingrepp för
ögat liksom. Ja, alltså, precis. Det är, och det är liksom, och det kan ju bli många fler komplikationer också. Okay. Att liksom, när man tar bort halva skallen, man får ju bara tänka på vad som sitter innanför skallen också. Ja. Men så vi började ju komma in på en annan experimentell grej. Och det är ju en medicin som man droppar i ögat som dödar ögat. Ögat är fortfarande där. Mm. Men du liksom dödar, du dödar hela ögat. Det blir bara ett ting som sitter där i princip. Mm. Men det är också det här att aktiveras av kroppen då. Eftersom dör någonting så borde ju kroppen absorbera upp det. Ja, jag vet inte exakt hur det där funkar. Just för som att det är ju också en experimentell grej på när det kommer till höns. Det är ingen som, jag vet, folk berättar att de har gjort det här på hästar. Vet jag att det har gjorts. Men att som jag uppfattar det så dödar det själva liksom nerverna i öga på något sätt. Det dödar liksom allting. Ja, precis. Men som tur är, det här var vår sista, eller näst sista utväg. Sista utvägningen var ju såklart avlivning. Men att Ylva sa så här att jag ska testa. Vi testar och lägger till Voltaren ögondroppar. Vanlig Voltaren? Ja, alltså det finns ju Voltaren för ögat specifikt. Inte den här som man smörjer på liksom. Nej, nej. Och att Ylva gjorde det här utan att rådfråga en ögonspecialist. Hon gick på sina egna instinkter. Och de här ögondropparna, det var som så skillnad. Att liksom trycket, det bara forsade ner efter vi adderade de här dropparna. Men gud. Ja, och det har och hållit sig ner ännu. Ja, eller det har snarast fortsatt att gå neråt. Senaste besök vi hade, det var i mellandagarna. Och då låg hon på 15 i tryck. Och det har ju hållit sig där. Det låg på 20 innan gången dess. Och liksom de här Voltaren-dropparna, det var ju verkligen allting. Det liksom gjorde så stor skillnad för henne. Men gud vad bra. Men då är det alltså, hur många mediciner går hon på i dagsläget? Hon går på 3 olika ögondroppar och Metacam som smärtstillande. Det som vi har fortfarande alla. Ja, hon har fortfarande alla. Men det vi har sagt, vi ska tillbaka i mars. Och då har vi sagt att om trycket har hållit sig, då ska vi börja fasa ut mediciner. Ja. Ja. Men det vore ju fantastiskt om det håller sig så då. Jag tänker liksom, vad tänker du om framtiden och så med Nessie? För det har ju funnits liksom höns innan som har varit binda och sånt där. Vad tänker du om framtiden just för henne och dig? Ja, alltså framförallt att hon fortsätter. Jag har ju sett nu att hon lägger ju fortfarande ägg. Hon ruvar liksom. Och det som jag har mål med henne, det är ju att hon ska vilja våga vara frigående. Att våga gå runt med flocken och ta sig runt precis som din Agge gör. Att det är väl lite det som vi har som mål. Och framförallt att det som jag har funderat på, en annan sak, det är att äggläggningen, eftersom hon inte kan se vart hon gör sitt bo, så blir hon enormt stressad när hon lägger sina ägg. Och det som jag möjligtvis har funderat på, det är ju att sätta ett implantat på henne för att stoppa äggläggningen så hon slipper den här stressen. Men för att vi som för människor så ska hennes ägg ändå inte ätas. För det är bara karenstid säger man väl, att när barn får medicin. Hennes ägg ger ju tillbaka till henne. Det är hon som får dem. Men jag tänker så här, implantat. Det kan inte ställa till det eller något för hennes ögon eller något att det kan. Ja, det är ju det man får fråga i så fall. Jag har bara nämnt det här förbifarten till min veterinär just för att mildra hennes stress, att hon inte ska behöva stressa egentligen. Det som är ovanligt dock är ju att höns lägger ägg när de är blinda, för att äggläggningen styrs ju av mängden ljus som kommer in till ögat.
Så det är ju bevis på att fortfarande något typ av ljus kommer in till hennes ögon. Men det är ju bra ändå att veta så. Ja, precis. Men jag, sen har jag faktiskt sett, jag måste inflika det här. Jag har ju faktiskt sett att du har satt in ett jättesött gosedjur till henne. Ja, som du gav henne. Ja, men även innan jag köpte en liten gosedjurshöna. Alltså, ja. Det var ju tvungen. Men även innan så märkte du av någon skillnad när du satte gosedjur hos henne. Ja, jag tyckte att liksom, jag tror hon fick ett, det blev ju ett falskt stöd av att någon, för som sagt, Nessie när hon blev äggläggningen, hon, när någon var i redet, då blev hon inte lika stressad med äggläggningen. Men det är ju inte alltid någon är där. Så då kommer till att, liksom, att det var då jag adderade det här gosedjuret. För att ge henne en känsla av att någon ändå var där. Och jag tyckte att det hjälpte. Jag tyckte jag såg en minskning av hennes stress ändå. Liksom. Så det där var ju verkligen smart. Men hur fick du idén? Hade du sett någonstans eller kom du bara på? Nej, jag tänkte framför allt på att när man har ensamma kycklingar som föds så brukar man ge dem gosedjur. Mm. Och man, det brukar agera som stöd. Och jag tror det är därifrån idén egentligen kom. Ja. Mer gosedjur till hönsen. Ja, en hel gosedjurshylla sen. Ja. Nej, men hon satt ju så grött ihopkurad med den där gosedjurshönan. Ja, precis. Men för att inflika att under hela den här perioden som jag har berättat nu. Så ungefär varannan vecka har jag åkt till veterinären med henne innan vi kunde utöka, liksom ha längre uppehåll mellan besöken. Och då får man tänka, då kommer det till det här som vi nämnde i vårt förra avsnitt, att kunna ha pengarna till veterinärvård. Ja, det lät billigt. Ja, det är uppe på tvåsiffrigt tusenlappar. Jag tror jag räknar upp till 14 000 senast gånger alla hennes veterinärräkningar. Och det här var innan. Jag var ju dum nog och inte satte försäkringar på mina höns. Så, och nu när jag har satt försäkring på dem så har ju Agria friskrivit sig att ingenting med ögonen är jag försäkrat. Nej. Ja. Oh, så du har alltså fått punga ut med 14 000 oförsäkrat då? Ja, som tur är det ju. Det är många besök med mindre summor. Så ja. Ja, det blir över en lång tid. Ja, precis. Jag tror med ögontrycksmätningen så går jag, tror det går på 1330 för varje besök. Och som tur är, vårt mål med min veterinär nu, det är att Nessie ska bara behöva gå och kolla trycket en gång om året. Mm. Ja, det vore ju mer ekonomiskt. Så vi hoppas ju på att efter nästa besök, det avgör ju mycket om vi kan gå upp till, eller fall kanske börja i halvåret. Och, liksom, och sen när vi har kommit upp till halvåret, det är ju då vi kan gå upp till ett år. Ja, alltså man fortfarande har det koll, för när man väl får glaukom, kan man bli av med den någonsin eller har man det resten av livet? Nej, det, jag ställde exakt samma fråga när hon fick diagnosen, och det här är en livslång behandling, man måste behandla hela tiden. Och det kommer ju lite till sista punkten jag har här, orsaker. Och det här kan man ju stirra sig blind på, liksom, för att man kommer ju aldrig få reda på varför hon fick det. Jag har ju, som jag drog upp i början, jag spekulerar ju på att hon kan vara född med den. Som en annan som är duktig på silke, som jag har pratat med, är ju att de amerikanska silke, de har en tendens till något som heter järnbrock, som också man kallar för vaulted skull. Vad jag uppfattar så tror inte jag att hon har en vaulted skull, men det finns ju fortfarande en risk. Det här är när de inte bildar något ben som skyddar hjärnan. Och det är ju möjligen att hon kanske har något sånt hål på huvudet och bara blivit pickad på fel ställe som har orsakat högt tryck i ögonen då. Det kan vara något så simpelt och olycksamt som det. Ja, precis. Eller att det är genetiskt. Jag har ju pratat med uppfödaren av henne.
Hon har aldrig haft en annan hanna som har haft ett sånt problem. Det är bara hon som har haft ett sånt problem. Och hennes syster, även fast hennes syster, hon är inte genetiskt. Hon är ju inte avelsstandard när det kommer till ögonen. För hon har lite större och ljusare ögon än vad Silke ska ha. Men hon är fortfarande helt frisk. Mm. Och det är liksom, som min veterinär sa till mig, det troligaste är orsaken som sagt, det är ju att hon bara blivit pickad på fel ställe. Liksom, det kan vara så simpelt som det. Och man vet, som vi nämnde tidigare, höns kan ju vara riktigt elaka. Och det gäller ju, så speciellt hennes syster kan vara riktigt elak på en ibland. En liten hormonmonster. Ja. Men som sagt, med tanke på hur hon betedde sig från första början när jag köpte henne, så tror jag att hon har fått det här som kyckling. Mm. Och sen har det utvecklats med åldern. Att det är något som grunden. Men man sitter hela tiden som ägare och skulle bara, varför har de fått det? Jag vill veta varför. Men man vet ju att man kommer aldrig få reda på varför. Nej. Det hände så liksom. Jag är precis likadan. Man vill ju gå till botten med så att man kan undvika det för nästkommande. Ja, precis. Man vill ju lära sig. Det är därför vi har alla de här poddavsnitten. För vi har ju liksom grottat ner oss så mycket. Men vi har haft otur med våra fåglar, men vi har också lärt oss otroligt mycket. Men för att sist nämnde liksom så här, så har jag försökt forska på varför, eller glaukom i höns av generellt. Och det finns typ ingen fakta. Den enda faktan jag hittar har alla varit Silke. Och då kommer till att just Silke är de här känsliga hönsraserna som får mer åkommor. Mm. Men som sagt, det finns... Det kan mycket väl vara så att de är ju mer utsatta. Just Silke, jag är inte så hemma på det där. Är de framavlade för just sitt utseende så att de får, så att de här problemen har uppkommit? Eller fanns de liksom? Just det, framförallt delvis ja och delvis nej. För det att den europeiska silken som vi är van med i Sverige, som är mindre, har mindre hetta. Mm. Den är mycket hälsosammare generellt. Men amerikanerna kom på någon gång under tiden att vi ska avla på en mutation. Och det är som jag nämnde det här tidigare, att den här mutationen som gör att de inte får något skallben som skyddar hjärnan, det gör att de får en större hetta. Mm. Och det kan ju vara bra vid utställningar och sånt, men ja, precis. Får de ju en rad problem. Ja, och det här är ju snarlikt till som crested-ankorna har. Att man har avlat. Ja, precis. Att man har avlat på en mutation bara för att vi tycker att det ser fint ut. Mm. Ja, jag har ju kejsare, jag inflikar lite snabbt här bara. Ja. Jag har ju kejsare och jag hade ju en som hade väldigt, väldigt stor hetta. Och hon hade ju problem med sina leder. Och det kom ju från att hennes skallben då var så, det var så stort hål i hennes skalle. Så skallbenet tryckte på nerverna till hennes ben. Ja, och det här är ju framförallt just nog därför. Jag har inget bevis på det här, men jag skulle gissa på att man ser mer hälsoproblem på de amerikanska silke än vad man ser på de europeiska silke raserna. Ja. Ja, det kostar på djuren om de ska vara efter människans önskan av utseende, tycker jag. Det vore ju bättre om man faktiskt inte avlade på det här viset. Ja. Min mening. Hur bra liv blir det för de här framavlade individerna? Du gör ju ditt bästa för Nessie och hon lever ju väldigt bra. Men jag tänker alla andra som inte har en Michelle. De får ju oftast kortare liv då. Om de får såna här. Och det här kan man ju se inte bara i fåglar. Det här kommer ju till hundar, katter, kaniner och alla djur. Liksom att vi har sönderavlat. Som tur är så är många idag, just när det kommer till amerikanska silke, att de ser det som moraliskt fel.
att avla på den här mutationen. Så det börjar ju försvinna